alltså jag tycker att det har varit gått jättebra nu sista tiden. Det var ju några deadlines som sagt, men sen nu hoppas jag att du har fått allt i tid och... Ja, men du har sett lite blek ut till exempel. Ja, men jag är lite ljushyad sådär. Ja. Och köpa lite rås och sätta på så okay. Går det säkert bra. Ja. Nej, men det är inte något annat för att du har verkat stressad och ja. Det känns som att har jag hört någonting om att det skulle kunna finnas lite personliga eller privata problem. Nej, absolut inte. Ja. Nej. Ingenting speciellt som har hänt. Du har ju sprungit iväg ibland och ringt. Jaså, ja. Verkat lite pressad och sådär. Jag vet inte, du får gärna berätta om det. Jaha, nej men det har nog inte varit något speciellt. Det kan jag inte komma ihåg. Det kan vara min sons skola som har ringt någon gång. De ringer ju precis vid 3-4 tiden ibland, om det var då. Nej, men då var det inget jag tänkte på, utan då kör vi på då, som vanligt. Hoppas att de här rapporterna blir lite... Ja, men jag ska prata med Åsa om det, så absolut. Så att de... Ja, vad kul. Ja, det hade vi förra året också, kommer jag ihåg. Ja. Det är det påslag som du får. Och det är där vi kan lägga oss, tyvärr. Som det ser ut just nu. Vilka är vi som kan lägga oss där? Vem? Alltså, företaget. Men det är du som har satt lön. Det är du som hittar på det här. Det är inte rimligt att jag ska få 200 kronor. Ja, nej men det är likadant. Nej, men du vet ju själv vad det är jag har gjort. Ja, det är likadant för mig. Vadå likadant för dig? Du vet ju vad jag har presterat det här året och ser med 200 kronor. Jag fattar inte vad du tänker. Nej, men jag visar de siffrorna sen. Men du sa ju själv att om jag vill öka min lön eller höja min lön på något sätt så gäller det att ta på sig lite mer arbetsuppgifter. Mm, men nu har vi den potten vi har. Men så lät det ju inte när vi hade det samtal som vi hade i november. Nej, förresten glömde jag säga att du har en jättefin frisyr. Den här nya. Men vad har det med saken att göra? Vi pratar ju om lönen nu. Ja, ingenting. Utan jag ville bara säga att du har klippt dig. Det är jättefint. Jag har inte klippt mig. Har du inte? Satt upp håret. Ja, du har satt upp håret. Ja, just det. Mm. Ja, det är jättefint. Så nu måste jag gå till... Jag ska träffa Lars nu. Ja, hej då. Tack.